Tjena, tjena allihopa. Välkommen tillbaka till min Let's Play Braid med mig, Humpus. Idag ska vi gå igenom värld 6. Vi är klara hela värld 2, 3, 4, 5. Femman var någon skuggvärld senast, så nu ska vi se vad värld 6 har att erbjuda. Läser det här lite fort då. Som sagt, den här kommer nog... Oj, shit, vad rädd jag vart. Ja, okej, okay, en ring. Vad händer om man går utanför den? Oj, shit, vad slow-mo. Lägga ut ringen vid den här. Kolla, de går jättesakta nu. Jag tror jag fattar vad man ska göra nu faktiskt. Jag ska säkert göra något sånt här. Jag går ju snabbare ju längre från ringen jag kommer. Oj, kattkaninen har åt upp mig. Åh, spring under han. Kom igen, Tim, spring för livet. Kolla, alltså jag är så smart. Håller ni inte med om det? Jag är ganska grym på indiespel, borde spela mer sådana här spel. Ta upp ringen. Nu drar vi. Face. Svårt liksom. Nej. Missa den där alltså. Nej, det här var ju inte svårt att lista ut.
skämtar de eller? Oj, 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 nej, nu är det något annat här. Ska jag inte lägga den här så långt här som jag... Nej. Shit alltså. Eller det kanske ska vara där uppe då. Ska ju ligga här, kolla. Det måste ju vara. Ja, det är klart det är. Sen hoppar man ju i cirkeln. Men kolla vad smart jag är. Hoppa då, yes. Nices, nices. Skulle ni ligga på blomman där? Go, go, go! Spring raid, hoppa! Cascade, eller ja, kaskade, cascade. Nej, jag vet inte vad jag talar. Okej. Det här ser inte roligt ut någonstans. Jag ska bara kolla på hela banan. Okej. Okej, men... Alltså... Nej! Han dum på riktigt alltså. Jag tror jag vet hur den här ska bli igen. Pew. Oj, jag bara tankar skottet. Vad snyggt det var när han dog. Pew. Kom igen, kom igen, kom igen, kotte. Yes. Okej, den var ju inte så svår att lista ut. Nej, den var ju inte så svår att ta faktiskt. Jag tror det var den lättaste. Men herregud. Ska jag ha kotten där och hoppa upp där? Vad ska man göra? Eller? Går den? Nej, det gick ju inte. Oj, alltså, oj, jag glömmer bort det där nästan jämt. Lilla. Jaha, jag ska ha en kotte här. Oj, snabba koppar. Jag brejt kan inte ens hoppa över någonting. Han är så kass. Okej.
Nej. Stoppa tidigare. Oj. Nu typ. Nej, jag kommer inte upp alltså. Man ska dubbelhoppa här också på något sätt.